Jag var först snabb att berätta i en förra videon om Rätblockets volym då. Men här ska vi räkna. Bottenlagret rymmer 3 gånger 2 kuber, alltså 6 kuber då. Den. Hela rätblocket rymmer 6 gånger 4, alltså 6 stycken sen och sen 4 uppåt. Då har man 24 kuber. Då kan man säga om en av dem är en kubikcentimeter så har vi 24 kubikcentimeter. Jag har lite svårt att acceptera den här. Volymen är lika med basytan gånger höjden. Det är okej, den här. Men när ni kommer till gymnasiet så kommer ni ännu bli förvirrad. Därför att på gymnasiet så skriver man på det här sättet. Det är inte jag som gör det, men alltså stort B istället. Därför det litet bidare den är, handlar om basen då. Alltså om du har en tvådimensionell kropp. Tvådimensionell kropp då. En rektangel till exempel. Det här är basen gånger höjden. Då har man basen gånger höjden litet b. Men i min förra video så kallade jag den här sidan. Eller den här längden som b. Och den här längden som a menar jag. Den här längden för b. Och den här längden för c. Det spelar ingen roll om ni kallar den här för C, den här för A och sen är det B. Det spelar ingen roll. Därför när ni multiplicerar dem, ni kommer att få exakt samma. Men om det är jätteviktigt för er en lärare att veta hur lång är basen. Så ni måste räkna på den här längden. Hur lång är djupet eller hur djup är det eller bredden. Så det måste jag räkna den här. Och hur hög är rätblocket. Så den här vi pratar om. Men för att räkna det har ingen betydelse. Så jag skulle använda bara ordet basytan. Det är okej. Alltså basen gånger höjden där. Multiplicerar med höjden. Men jag skulle inte använda litet b. Därför att litet b handlar om den här basen. Inte basytan. Så jag hoppas att ni förstår. Jag har komplicerat lite. Men för att räkna dem, det är ingen betydelse. Bara namnet och beteckningen jag pratade om. Jag repeterar. Den här är längden. Den här är bredden. Eller djupet. Den här är höjden.